kallas negativt. Och du vet nog själv att det inte är riktigt. Visst inte ska komma du för andra för en ord. Visst inte är rätt du missar damar dit. Fem och tar det samma. Vad är ditt mod? Visst inte vill missa hur i alla fall hit till. Och till det. Det kan du också. Kom igen på gransk. Och ta det samma, du är väl klar över det. Vi ska inte vilja missa hur i allt fall hit till. Allt till väl. Fatt mot. Du är väl klar och